liv har uteslutande bestått av höjdpunkter. Jag har dock fått min beskärda del av halvfulla påsar med kvistar och löv. Det är det som har gjort mig till den jag är idag. Nu står jag här framför dig i egen hög person. Där du ser en kropp utmejslad i perfektion. Ett par lungor byggda för att trotsa fysikens lagar. Och ett sinne som kan behärska världens mest episka spliff. Who can say where the road